Förra veckan var vi på Metal Inspiration Days i Jönköping. Metal Inspiration Days är en mässa på 2 dagar som anordnas av Stenbergs, ABB Robotics och Edströms. Syftet är att hitta smarta och lönsamma lösningar till företag. Målet för oss på Turnab var att lära sig mer om robotar till CNC-maskiner. Och nej, vi ska inte byta ut personal mot robotar. Det är alldeles för värdefulla för. Men om man kan eliminera arbetsmoment som en robot kan göra istället för en människa, så frigör man människan till att göra viktigare värdeskapande uppgifter som en robot inte klarar av. Det finns vissa projekt där vi idag behöver en operatör som står och lastar in och ut komponenter i maskinen manuellt. Då ett magasin eller portalladdare inte klarar av att förse maskinen med materialet. Detta kan bero på vikt eller längd på produkten eller om den är otymplig. Då kan en robotcell som denna ABB vara en lösning. Den gör samma sak som operatören skulle göra men via automatik. Men då kanske ni frågar varför detta är aktuellt just nu och inte tidigare. Industriroboten har ju funnits länge. Då vi är en legotillverkare där vi ställer om maskin i snitt 7 gånger per dag, så kan det vara svårt att ställa en robot med så pass korta ledtid och få det lönsamt. Men med dagens robotar tar det 5-10 minuter att ställa och operatören behöver nästan bara skriva in höjd bredd på kutsen som roboten ska greppa. Detta gör att robotar blir mer aktuella i vår produktion. Om du vill hänga med på denna automatiska framtid, se då till att följa oss på sociala medier.